Uppgift nummer 23. Lösekohunen så har vi x dividerat med x är där med 1. Ja. Subtraherar med 3 genom 2. Är lika med 1 genom x multiplicerar med x är där med 1 i parentes. Okej. Då har vi den och den som är gemensam nämnaren egentligen. Därför att vi kan inte använda två gånger. Så vi har den och den likadan. Så om vi multiplicerar båda led eller alla termer med gemensamt nämnaren så har vi 2x multiplicerar med x är där med 1 i parentes. Så har vi x multiplicerar med 2x multiplicerar med x är där med 1 i parentes. Dividera med x plus 1 i parentes. Skriver jag där med. Subtraherar med 3 multiplicerar med 2x multiplicerar med x är där med 1 i parentes. Dividera med 2. Är lika med 1 multiplicerar med 2x multiplicerar med x är där med 1 i parentes. Dividera med x multiplicerar med x plus 1 i parentes. Så ser vi att den här blir bara 2x upphöjt till 2. Och den här blir 3x. Multiplicera med x och där med 1. Ska vara tänkt titta om jag har inte gjort fel. Och den här blir 1 och den blir 1 är lika med 2. Så. Om vi förenklar 2x upphöjt till 2, subtraherar med 3x upphöjt till 2, subtraherar med 3x, är lika med, ja, om vi subtraherar båda led med 2 nu, så måste minus 2 är lika med 0. Förenklar vi ännu mer så har vi negativ x upphöjt till 2, subtraherar med 3x, subtraherar med 2, är lika med 0. Och då har vi alla negativa. Då kan vi lika gärna multiplicera med negativ 1. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 3x, adderar med 3x, adderar med 2, är lika med 0. Så ser vi att om jag faktoriserar 2 och 1 där, adderar jag den så får jag 3. Så egentligen får jag säga att x adderar med 2, sen x adderar med 1, är lika med 0. Så får vi x är lika med negativ 2 och x är lika med negativ 1. Det är den som x av 1 och x av 2. Det är den som vi letar efter. Om ni kan inte faktorisering så löser jag den här med PQ-formeln. Så har vi x är lika med negativ p som är 3. Det är därmed 2 plus minus roten ur 3. Det är därmed 2 i kvadrat. Så det är med 2. Så har vi negativ 3 dividerat med 2 plus minus roten ur 2. Roten ur 9 fjärdedelar. Så om jag förlänger den här med 4 då. Så får jag minus 8 fjärdedelar. Och det här blir, den här blir en fjärdedel. Plus minus en fjärdedel. Och det blir en halv. Då så x av 1 ska vara negativ 3 plus 1 dividerat med 2. Så x av 1 är lika med negativ 1. X av 2 har vi negativ 3 minus 1 dividerat med 2. Så får vi negativ 2. För att anpassa den som vi har skrivit innan så har vi också negativ 1 och negativ 2. X av 1 och x av 2 är bara beteckning. Men kom ihåg, i kapitel 1, då om vi har såna här problem eller uppgifter med x i nämnaren, vi måste testa vilken av dem som är riktiga roten. Okay? Om båda eller inte, så har vi börjar med vi börjar väl med negativ 2 här. Så har vi negativ 2.
dividera med negativ 2 plus 1, subtrahera med 3, dividera med 2, är det lika med 1 dividera med negativ 2, och sen negativ 2 plus 1. Så har vi, den här blir negativ och negativ, så har vi negativ 2, subtrahera med 3 halv, är lika med 1 dividera med, har vi negativ och negativ igen, här det blir negativ 1, så har vi 2. En halv. Och negativ och negativ, oj förlåt. Vad händer nu? Ja, det blir 2. Jo, 2 subtraherar med, det här är negativ och negativ, det ska vara positiv, inte negativ. Så 2 subtraherar med 1 och 1 halv egentligen, så har vi en halv, så är lika med en halv. Då är det bra. Okej, säger vi där. Och när x är lika med negativ 1, så har vi negativ 1 dividerat med negativ 1 plus 1 är lika med. Här redan ser vi att det går inte, därför den här blir 0. Så vi får ingen rejäla värde där. Så ser vi att det här är falsk. Falsk rot heter det. Då är det bara, svar bara där då. X är lika med negativ